Vårdcentral. Ja, god dag, god dag. Hej. Jag har en tid med Adam klockan 1:30. Har du legitimation? Precis. Då kan du slå dig ner i väntrummet så kommer läkaren och hämtar dig alldeles strax. Tack. Vladimir? Ja. Hej. Hej. Välkommen. Adam. Tack. Jag är läkare här. Ja, Vladimir. Kan följa med bort här. Ja. Så, kan vi gå in här. Tack. Kan du sätta dig på stolen där? Okej. Okay. Ja, Vladimir. Berätta hur du mår. Jag är förkyld. Näsan rinner. Och jag har ont i halsen. Och jag hostar. Då ska jag undersöka dig nu. Så då kan du gå och sätta dig på britsen där. Okej. Okay. Jag ska titta i halsen. Gapa stort. Säg ah. Tack. Hur känns det? Det gör ont. Jag ska titta i öronen. Gör det ont i öronen? Nej, det gör inte ont. Jag ska lyssna på hjärta och lungor. Okej. Ta ett djupt andetag. Och andas ut. Igen. Ska jag lyssna på hjärtat? Tack. Jag ska känna på magen så du kan lägga dig ner. Hur känns det? Gör det ont? Nej, det gör inte ont. Jag ska ta blodtryck. Tack. Då var undersökningen klar. Så du kan sätta dig på stolen igen.
Du behöver medicin mot hostan. Jag skriver ett recept på hostmedicin. Okej, tack. Du kan hämta ut medicinen på apoteket. För i övrigt är du frisk. Så, det var allt. Tack för hjälpen. Tack. Krya på dig. Tack. Hej då. Hej.